Första turneringen i Asarumströjan, hur känns det? Det känns bra. Nöjd med dagen. Lite nervös i början såklart. Men vi vann ju 3 av 3. Så det ska man ju vara nöjd med. Absolut. Du gjorde mål med? Ett mål blev det med, ja. Ett vismaksmål. Välplacerat i vänstra hörnet. Så det får man ju vara nöjd med. Det låter sen har vi ju sista matchen här med 10-0. Och jag gjorde 0. Så det kan man ju vara mindre nöjd med. Ja. Men det blir kul. Slutspel den 27. Blir en turnering till. Ja, kul. Supertaggad. Längtar verkligen. Satsar såklart på att ta hem det här. Det har varit kul. I Asarumströjan den här gången. Ja, du kom senast från Rödeby. Ja. Hur har du haft det där? Varför valde du Asarum? Ja, jag kom från Rödeby. Jag trivs skitbra. Så det var ju riktigt jobbigt att lämna alla fina kompisar. Men jag valde Asarum för att jag kände att det var att jag kunde utvecklas ett snäpp till i detta laget. Det låter riktigt bra och du är riktigt välkommen till Asarum och lycka till i slutspelet. Tack så mycket. Hejdå!